Jag minns knappt min barndom eller mina tonår. Men det måste finnas en anledning till att jag redan börjar få grått hår. En svartvit uppväxt, bitvis färglagd av brottsdåd. Och om det är allt mitt förflutna är så kan det då vara gott så. Låt det glömmas bort, låt det begravas i dimma. Så att jag slipper ångest och tacker när jag klarar av att minnas. Jag minns fortfarande ert skratt varenda sena natt. Det är ert fel att min hjärna väljer att blockera allt. Ni kanske inte ser sambandet, men tillåt mig utveckla. Det finns en gräns för hur mycket psyket kan ta från en murbräcka. Det finns en fin känslig linje mellan depression och vansinne. Och när den passerar så alla människor ut som liemannens avbilder. Det vore respektlöst om ni nu kom fram och låtsades känna mig. Efter att det gjort så att jag som 15-åring försökte hänga mig. Flera ord ordnade sig in i mitt huvud som indoktrinerande trollkonster. Och raserade stabiliteten hos ännu ett mobboffer.